Det var bra tiden här.
Och var inte av på sjukhus och hade väl egentligen inte så många dagar kvar.
Det kan vi inte prata med när de satt ospråkade och ramlade på med sina giftiga ögon i sängen. Det kan som tillhälla att jag har svarat. Och Anna, det är ju så att vi ska ju handla detta jordlivet. Ja, sa Anna, så det kan bli något speciellt som Anna kan tänka sig. Så ska vi försöka göra någonting på det. Och säkert, jag har behovet av. Då tittade Anna upp och så sa vi. Kan inte doktorn komma ner till mig? Tänk inte. För läkaren blev ju alldeles förskräckt. Och sa, men sa Anna, det är inte. Ja, men sa Anna, jag på sängkanten där så har jag en väska. Där ligger 700 kronor. De får 700 kronor om man kryper ner till mig. Tänk. Alltså, också det går inte mer. Jag får ju försöka ordna det här på något sätt, sa han. Han fick ju lättare rummet. Han går i korridoren på sjukhuset och jag tar en vaktmästare. Han har en vaktmästare som tar upp honom och han hade sagt. Och så säger vaktmästare. Ja, sa han. Det rör sig i alla fall 700 kronor, sa han. Jag kan gå in till Moran. Så han handlade in där. Läkaren, han gick fram på sitt smånebys och pekade mig och stod in. Så han knackade på lite försiktigt och så öppnade dörren. Då får jag se att vaktmästaren sitter där och smäller med bilen på sängkanten. Och Moran är inte där. Och läkaren har ju alldeles ifrån sig och så säger han att vaktmästaren mest lättat hos honom. Var det någon annan? Ja, och sa vaktmästaren, hon sa att hon skulle gå ner till bankomaten och hämta mer pengar. Så det går. Det var det. Nu är det dags för dig som har slut på sångprestation. Ja, det var det. Och han ska gå till en småländsk visa, brukar kalla det. Det är med melodin och violin. Hängst är Astrid Lindgren. Och det är inte någon sån blåblus, ja, ni förstår att det går. Jag är fattig boning, men jag lever ändå. Dagar går och kommer, mina dagar går. Harvar står och blöjer, många grever och bär. Går bort mina oxar, pojkar visst. Jag är fattig bonde och jag duggar min snus. Och när lördagen kommer vill jag ta mig en kurs. Och när jag har mitt liv vill jag tampas och slåss. Vila hos en flicka vill jag också förstås. Sen så kommer söndagen då ingår. Jag står i kyrkan, men då sover jag mest. Resten kan väl sova hela måndagen, men för en fattig godräck börjar tro igen. Sen går hela veckan alla dagar runt. Jag går med i nio och jag börjar att stå. Jag kör mina åsar. Halva knor och trädlar och till sist ska jag dö. Står där fast i kodräck inför himmelens bord. Lite rädd och ledsen för min syster jag gör. Man ska inte sypa vars med flickor och slåss. Thank you.
sätta en kastrat. Och så tar jag det. Och sen tycker jag nu förresten att det måste visa lite. Ja, det måste jag göra. Jag har skönat på och jag ser bra. Det var trevligt. Ja, det blev inte helt. Ja, det är rätt skapligt ändå. Ja. Efteråt en arrangör klappar mig på axeln och den sa vad du gör. Du borde köpa dig en Rolandshatt, bara den på ratt, locka fram en skratt. Du borde köpa dig en Rolandshatt, höra på dig lite glatt. Världen gör oss glada dig. Varje gång jag får min skatt tänker jag när jag min sista kopp i dina hand. Yeah, I mean,
det? Ja. Du undrar, för det skulle jag ha kommit ihåg det. Ja, varför tror du det ändå? Jo, men jag hade kommit ihåg det. Så har jag inte kunnat låta upp dem igen. Det är bra, det är så. Nej. Hon som sitter där, så är det i dörren. Ja. Ni känner ju igen. Ja, det hoppas jag. Det är din fru. Ja. Henrik. Nej, du, det är också. Jag har inte tyckt att cykla. Din fru heter Elsie. Min fru heter Britt. Nej, det är din fru som heter Elsie. Min heter Britt. Jag är en körslig jämn uppgång jag gjort. Min fru heter ju Britt. Så bara. Hur är det du? Jag skulle heta Elsie. Ja, det var bara punkt. Du var det en kroppen. Jag vet inte vad man ska se. Vi ser vad det är. Jo, hon är här. Här var hon. Ja, det vet vi fan. Ni har tappat tid, Lisa. Det är inte någon märkning där av min. Det är någon som har tappat tid. Ja. Det är så här, ni som följer TV och så här mycket så har ju en del av den politiska partiet och här som skolan. Innan var det natten i skolan. Då var det så det som kallade, jag tror det kallades för bilskola eller något sånt. Det var nämligen så att vi var ju flera klasser och skolor som satt där. Och ja, och då satt man två och två. Gjorde de inte i den skolan då? Gjorde de. Och jag satt ungefär mitt i salen och jag hade en kvinna, tänkte jag säga. Är ni tjej? Även om det sätts jag det, men det är inte alldeles en annan. Men framför mig så satt det två grannar. Kalle var en sån där som satt med. Och Nisse var den som var lite, ja, de kunde mesta. Och det där man, han hade tänkt på det varje gång de hade prov. Så var det en så stod det exakt likadant varje gång på Kalles och Nisses. Så han förstod ju lite här att han fuskade lite, han tittade. Så han sa ju åt den här samlingen i tillfället att när de skulle ha prov då att nu får du inte titta på Nisse. Så här, det ska jag skriva. Ja, så kom det där provet och så skrev de ju sitt svar som lämnade de ju inne här till det. När han rättade det så tyckte han, ni har ju nästan exakt lika på ett svar. Titta på en prov. Och fråga sju. Här har Nisse skrivit, den här kan inte jag. Och då kan det skriva, inte jag heller. Så är det. Nu är det dags för Stenål igen och köra lite sitt solonummer här. En gammal, väldigt känd låt som du känner mig. Art, särskilt. Och låten är naturligtvis Orvan. Thank you.
Yeah.
bästa hela åren, i det bästa liv och liv. Den lycka som vi känner, då det stannar livet ut. Och när jag kommer fram till dagen, då vi hjärta slutar stå. Så vi tänker på i stunder, som har vackrat i vårt liv. Maria.